särskilt välkommen till Rolf Öberg som ni har hört, hoppas att ni får höra mer om. Idag är den 22 söndagen efter trefaldighet och temat är frälsning. Dagens bön och texter finns i psalmboken på sidan 15-52 ungefär, skiljer lite olika. 15-52. Kollekten på söndagen efter allhelgondagen, den gick till Svenska kyrkan i utlandet och den blev 647 kronor. Och dagens kollekt går till Evangeliska Fosterlandsstiftelsen. Där skriver man så här: EFS är en missionsrörelse med hemhörighet i Svenska kyrkan. EFS vill vara en hjälp för människor att med Bibelns budskap som grund finna en personlig tro på Kristus som bär i vardagen och ger hopp inför evigheten, både i Sverige och hos den vi samarbetar med i den världsvida gemenskapen. EFS arbete är helt beroende av enskilda människors engagemang och gåvor. Därför behövs din gåva och dina förböner idag. Nästa söndag klockan 11 så firar vi gudstjänst med stora och små. Tack du levande Gud att vi får samlas i ditt namn. Vi ber för vår gudstjänst att den ska bli en meningsfullt möte med dig i bön, samtal, lyssnande och lovsång. Amen. Sjunger vi psalmen 235.